idag tänkte jag göra en liten hårkur här. Och då har jag den här lilla startkittet från Eyacure, säger jag, men det kanske inte är rätt. Det är en bond repair treatment. Jag hade ett betalt samarbete med de här, eller de här, med Eyacure förut, som kom upp på min TikTok. Och jag tänkte att jag skulle göra den här också, för jag fick hem, ja, för 2 månader egentligen, men nu var det någon månad sedan. Och nu har jag jag har blekt håret 2 gånger och färgat grått, så det är ju väldigt trasigt just nu. Så jag tänkte, då kan man ju köra en liten för- och efter bild, tänkte jag säga. Ja, men se hur man gör och om man ser någon skillnad. För det gjorde jag sist, så det bör man ju göra nu också, tänker jag. Så det, ja, mitt hår är ju lite, ja, ni ser, lite kaos. I alla fall, i lilla förpackningen här då, är det, oj, jag kan inte vända den mer. Är det ett litet startkit, och jag har ju använt en flaska redan. Så det är att man, ja, först börjar man med att, ja, jag ska gå och tvätta håret med lite shampoo. Ska jag göra snart. Och sen är det en liten sprayflaska här med deras Bond Repair Hair Treatment. Och den är 45 ml. Och man ska spraya i hela. Står det. Det gjorde jag sist också. Det var jätteblöt. Så den är det. Och sen en liten LED-borste. Så när man har liksom sprayat i det där, ska man borsta håret med den här igång. Sen ska man skölja av. Och sen är det en liten hydrating booster som ska sitta i 3-5 minuter. Så det är ju liksom en kur som inte tar så lång tid. Är det. Och om ni är sugna på det här kittet eller produkterna, så länkar jag dem i beskrivningen, såklart. Om ni vill kika närmare på dem. Men nu så ska jag gå och schamponera håret lite grann. Så då har jag varit och tvättat håret med bara schampo. Och jag hatar att borsta håret utan balsam. Det känns som att man sliter av sig halva huvudet. Men vi kör. Kan man försöka få ut det här jävla trasslet då? Alltså jag tycker inte om att borsta håret så här. Jag brukar ha leave-in, både liksom balsam och leave-in produkter. Det är liksom, nu känns det som att man sliter fruktansvärt på håret om man bara har balsam eller bara shampoo i. Jag har börjat mascara och sånt över hela. Ja, nu är håret blött. Jag ska i med denna lilla grej och spraya full hela håret med deras Bond Repair. Så ska det sitta ett tag. Så ska jag gå och skölja ur det sen. Men då ser jag. Nu. Då får jag se till att spraya i hela håret. Det är ju verkligen att dränka det här. Det har lite speciell doft faktiskt. Och att man ska i hela liksom. Hålla på i en evighet här. Nu börjar det på att ta slut här i alla fall.
gör det. Så, nu anser jag att den är slut i alla fall. Så nu är hela håret blött av den här lilla hair treatment eller bond repair. Så nu ska jag gå in med lilla LED-borsten. Vi startar den. Så får vi se om jag lyckas att borsta med den här lilla saken. Så ska man väl liksom dra igenom håret någon gång så här. Och det är synd att jag fick ju en jättefin lapp med också där det liksom står instruktionerna. Men den hade jag tydligen inte kvar. Jag kör ett varv till ändå. Kan jag lite så här. Får man se om det blir någon skillnad sen då. Jag lär ju låta håret torka då. också, så. Och jag gillar ju, eller jag brukar nästan aldrig blåsa håret, så jag låter det oftast själv torka. Gå och skölja av det här alldeles strax. Och medans jag ändå är i vid duschen, så kommer jag att lägga i den här då, lilla hydrate boosten och lämna i 3-5 minuter. Sen kommer jag låta håret torka, så ska vi se om det vart någon skillnad. Just det här med, ni såg ju att jag var väldigt frissig och trasig längst ner i håret. Så nästa gång jag kommer tillbaka så har jag torrt hår och kanske även plattat. Vi får se. Nu har jag låtit håret själv torka och det enda jag har gjort liksom efter den här bond repair-kuren haft i vimprodukt och värmeskydd och lite hårolja. Och det har jag liksom varje gång efter jag duschar. Sådär. Men nu har det själv torka och alltså man ser ju, tycker jag, ganska, om man jämför med innan hur, alltså det var, så har det ju, det ser ju lite friskare ut än tidigare. Och det upplevde jag faktiskt sist jag använde det här också, att det var inte alls lika frissigt, torrt och sprött, säger man så. Det är lika här. Och nu har jag ändå inte platta hår. Och visst, nu har ju mitt hår gått av väldigt och sådär, men det, alltså det ser ju mycket fräschare ut. Absolut, på en gång, tycker jag. Men jag ska även gå och platta håret, så ska vi, ska ni få se då. Jag ska, vänta mig om lite. Så, nu ser inte jag hur det ser ut. Men så ser det ut bak och jag har väl alla olika längder här. Men ja, jag tycker det ser bättre ut i alla fall än innan. Så nu ska jag gå och platta håret, så ta mig en sista kik bara. Så nu har jag platta håret lite grann och det är ju typ det jag gör till vardags. Så jag liksom stylar ju inte håret så mycket och låter det helst vara så mycket jag kan. Eftersom jag bleker hemma så går det ju lite sönder och sådär då. Men ja, jag kan ju säga att nu när jag har platta håret så ser jag ju, jag ser skillnader. Nu såg ju ni mig, ja, jag var typ nyvaken och bara borsta håret. Och att det var väldigt frissigt och såg väldigt trasigt ut i topparna. Men alltså, ja, det känns mycket bättre. Håret är lent och skönt. Så ja, det är lite det här jag upplevde sist jag använde det också. Liksom att det ser mycket finare ut och känns
ja, ser och känns mycket bättre. Så jag kommer nog säkerligen absolut att köpa det här kittet igen. Speciellt jag kanske när jag får lov att göra en sån här intensiv, vad heter det? Ja, intensiv och färg håret liksom ganska tätt. För utväxten blir liksom gul och så måste jag göra en gång till. Och sen är det på med det grå. Så det sliter ju lite. Men så jag kanske ska köpa ett sånt här kit igen faktiskt. Eller ja, köpa ett. Jag fick ju det sist. Men jättekul att prova och jättekul att man ser skillnad verkligen. Så, men den här lilla sparar jag såklart. Men nu, det var i alla fall den lilla kittet. Så hoppas jag att ni tyckte om videon och ni får jättegärna kommentera om ni vill se lite mer hår. Mer hår. Ja, men mer hårprodukter och videos och sånt där. Jag tycker det är jättekul att göra olika slags videos. Fast jag kanske inte är så jättehaj på hår. Eller något annat. Men jag tycker det är skitkul i alla fall. Så det var i alla fall den. Och ja, hoppas ni tittade om videon som sagt. Och glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hejdå!